20-talet. Och vad rådade man sig med där? Jo, man gick på nattklubbar och riktigt exotiskt var det att åka upp till Harlem naturligtvis. Och den mest berömda, kanske också beryktade av alla klubbar, gangsterkontrollerade, var Cotton Club. Och där härjade Duke Ellington och han formade sin orkester. Och typiskt för den där orkestern var väl de här så kallade djungelklangerna med mycket sardiner och pukor och det skulle föra tankarna till urskogen. Vi ska försöka åskådliggöra det där med en blues som heter The Mooch. Och man kan ju också nämna att sådana här äldre jazzmusiker som vi har hunnit prata med som var med i jazzens begynnelse, de sa att när man spelade sån här blues och släckte ner ljuset så där, då var det så att det var så äggande så kvinnorna slängde av sig kläderna och männen började gråta, sa man. Vi ska se om vi lyckas med detta här idag. Vi ska göra vad vi kan i alla fall. The Mooch.